Jag såg inte kaffe. Är vi där? Ja, Hallå! Hallå! Hej alltså. Hej! You know. Vi börjar ju snart, Esmarna. Jag vet du ska ha det munnen eller händerna. Nej, men det är så väl att hänt där men ja, vad ska det? Kan inte så. Det är bra. Tack. Och hålla rymliga frost över och allt det där. Jag släpper slank. Du släpper slank men Nej. vi ska snacka så här. Nog långt här så. Tar inte hålla frost från mig vi över 100 kilo. Jo, Ja. är allt okej så här? Du har det gott? Ja, alltså nog långt då. Vi tar på så snär. Vi rör nästa ströja så söker det är corona då här. Ja? Ja. Vart du betalt dina räkningar? Vi tar hålla på bromsen så jag ska att nu talar vi mer. Men att vi Det är gott. Batche lova skåar och så har det gott, det va? är fitt. Det är fitt. Det är bara fint. Ja. Så tar gången då. Fantastiskt. Så vet nej, vi bara nu bara ordna få två gänga. Gänga turer och Ja, och du är andra, alltså du lever och spelar handlag, inte nej? jo. Så är du alltså du är uppbyggnaden som kallar det? Maskinsmid. Maskinsmid. Så Maskinsmid. har du andra tankar vi visste det. Ja, ja. Alltså tar jag tog i färden så kan det vara du vet. Nej, nu tog jag nu till Du klarar sig det stilla. att jag har det i 2 månader gång. Ett land. Jag vet. Är ADD eller så. Jag är städ. Det tar månader med att komma på. Ja. Du jag finns ju en gamla vin. Ja, gamla är vi drömliga gamla alltså. Ja, han är yngre det släkt. För att bara med trus. När spelade du först för sig Jesper? Jag står 5. 85 12 tar minst han. Ja. 8 Nummerplator hör. Ja. Telefonnummer. Ja, det kom från att jag bor fram i Dalen och jag vet hentish och fram i Dalen kolla för då. Tar ungen rundkörning och tunnel. Så tar vi det bara lastbilen som kommer fram i gröt och asfalt och allt det där. Och de så vill jag väl sitta lastbil. Och Du kastar köra lastbil? ja, lastbil trailer. Ja. Så det är kost. Ja. Ja, och truck. I'm a truck driver. Han är bra. Så tar det här så också jag tar till via sån här bilen här, ja men så måste jag minnas att nummerplatta för jag vet att hur bilen skulle bli. Ah, okej. Så tar det här. Så tog jag det tullen det kom så det på plats. Vi tar vattengulö. Ja. Eller två vattengulö. Ja, jag vant till så. Jag ska röna att göra mitt bästa spel här. Det är inte vi har spelat ofta samman men Det känns lögn, det känns lögn. men inte känns lögn här har vi spelat ofta. Ska jag vet inte om jag säger ska alla för mig. Jo. Det här. Så jag känner det. Och gott kvalitet som kommer vi att hitcha och lusta. Ja. Kaffe där börjar vi. Vi får be någon sommarsang. Och nu sommarsangen nu vi satsar på att det får höjda. Det landas efter sommaren. Ja, och det blir kallt. Schotten vi var långt till jar och det var ordentligt gott väder. Solen var med solen nyår. Så är kallt. Men vi så just på att det så. Ja. Så vi börjar med sommarsang. Och han heter Morgontur i juni. Morgontur och ju det är han som tog singer som i Stanley. Ja, Stanley Samuelsson. En golfriker som heter han Jakob Petersen. Ja. Jag ska guppa. Jag gör texten och jag gör lägg. Vill du nu? Ja. Ska vi höra? Ja, kom. Vi får pröva. Du måste göra mer tempo nu så att Ja, vi får det. Så jag ställer rollet och så gör jag det härifrån. morgonturer i juni. Yes. No. Är klar? Ja. Ja. Ska lägga få kappen på så är det där. Pentra. Här är det. Da. Ja, jag kör där. Det är fint. Badna linde fru och frau Liande och i lojtjen Oira fängar kataljö Ta iun hajan rojtjen
baka sommar morgon andar rå tankar ner tar fjaka Biltar demma hil til spel Skåleisin tar vejan Rutta grøt og bera flæ Så hova gå i lejan Tankar mynir svaima ha Badna minnir vetjast Ta I fløtte bort uja Sal og sinne letjast Høyre statur fuglamma Nu vet du inner vägen Fröje sig mon sommarsång Nu låta köldur fejen Fröje sig mon sommarsång Nu låta köldur fejen Lekker ja. Rakte mig okkurst. Tu ja. Vi har gjort okkur anna hess for at vi har finnet en sånn liten iPad her, Jens Marne, hvis du sørst okkurst, hvis okkur skriver okkurst, stått litt okkur godt innskje kanskje, så kanskje vi tagga det on the fly. Av den byrsten kan si skal. Skal? Skal. Jeg tror ikke han drakk. Det tror jeg aldrig. Annars skulle jeg hälsa fra Tom de Bohu Berge. Tar släppas lägga land. Aha, tar skulle landa, nej va. Tar skulle ja, det är under corona. Tar skulle bara vara ombord och så skulle det stä. Så vet ju vi kan köra den här nästa sanchen till tar. Ja, är det stolt. Nej, det är det inte. Hitcha det kon så att det bara vinkar i någonstans. Ja. Så ja, jag känner ut. Så är det nästa läge här? Jag hade visst köra. Vi vet det är till öll. Det är till öll. Men jag vill säga att det är det här kvar är du vid född. Simpelt. Aha, är det. Jag hade spalt I Showman att du gjort det läge passar det. Jo. Jag hade du framfört det för jag kan ta. Ja, men det är just i 2006 halt. Aha. Och så det kom ut. Ja, när det kom ut, det kanske kom ut 2006. Jo, det kom ut 2006. Och så ja, jag minns att det bor kolla för någon sånt nu och så det var ja, man är I Mr. Huxon. Så skriver jag en sanchen här och hända inte ju några texter. Det är faktiskt moral då. Men och det har jag på hjärta och så ja, så får jag några texter fram, men den så texten har vi så gjort oss en show alla som är. Så det var sort och som jag har på hjärta och kort och blä och så blä tog för Hansen och spalt allt in. Han har spalt alla sanchen. Vi kallar för finner det out. Ja, han finner det out och han har alla lösningar. Då spelar på allt. Praktiska gris, så är det. Men jag snackar inte kvar för att
All right, jag ska finna jag ska göra mitt bästa. Ja. Hvis du hører. Ja. Här också stanna. Ja. Sitte vi klokkan, eg løye folk, hugsa vat luika men tau. Imisk videro, bytast ui balk, hvis mulig og ånder som mau. Hvat det som gjer det, fujeru vid så. Hvor det som djevul hese på. Spurningen aldri en sværa kan. Leita je men ongan du svære fallan. Spyr jokkun sjølven hver og vid stad. Høyr i ånd råpa vi større rad. Hver og vid, hver og vid fallan. Sida og sturan, vida moi kvui. Hetta var halt andur tui. Hava var stunder, høyra bertsu. Spyr okkon latur kvui. Sida må tjekast, men få av oss svær. Vånande vi kun og koma nær. Spurningen aldri en sværa kan. Leita je men onkan tru svære fan. Spyr jokkun sjølve hver og vi stad. Høyr i ånd råpa vi større rad. Hver og vid, hver og vid falvan. Spurningen aldri en sværa kan. Leita je men ongan tru svære fan. Spyr jokkun sjølve hver og vi stad. Høyr i ånd råpa vi større rad. Hver og vi, hver og vid falvan. Hver og vi, hver og vid falvan. I minns den. Du minns den? Nøglanda. Ja. Att det kunde vara nekver. Kan se det här en penna ska hitcha, ja. Är några reaktioner eller hur ser det ut? Tror han han som inte tar att ta briller som blir nu i fjärde och inte tar att ta briller på? Jo, jag brukar briller, ja. Det är så inte rävligt illa. Det må jag drömma. Jag har briller hemma. Men det här är bara Chopin som tunnar. Det då vi. Ja. Här har han ur Helsingør. Jag vet inte hur briller som har sett ut. Ja. Ja, kvart han är här. Ja, jag vill inte bara streama ner sen så. Ja. Här är allt gott. Allt gott. Allt gott för havnen. Ja. Det är Carbo Wear. Det är Carbo Wear. Vi får kolla som har fått det nu.
Ja. Är det? Jo. Halt. To rockare. Vi rockar stan. Ja. Hesa sangen, hetta sangen er version til alla sangen. Kan du? Jag har också om vilka sangen have just faktiskt. Det kunde gå texter och sånt men det här han I gick SMS betal kota så. Kan du? Allt är mån. Men vet nej, han här skriver jag bara så där. Och det blå en sån fittan kärlekssång. Och det sen där fått ju jag sen där glädjesanger nyklagt kärlek. Ich nicht. Här till stjärnor en och allt det är fantastiskt alltså. För else chamber of Ja. Till exempel man är färdig som från början när här man är för det ska en helst det. Jo. Och det är ordentligt djupt för eska Ja. det hela. Ja, ich nicht. Och det man var ju och det liksom vet det är så det. Men det är så som starten att hela. Sangen och det tog allt min liv. Sitter och huxar att världen är stor. Jag spyr mig själva kvar tog genomför. Vill du rösa mig mera så läs som mig jag ser. Men ta vill i ögnans vi tär. Du är allt i min liv. Du är tandeständig vid mina liv. Det svär mig för skuttsjålom. Vi tar för jag salar fri. Kvär du nu vill färra fyllt tar vi. Jag vill till jag sära vart vara vi tunna liv. Och ta till människan jag kommer stora med här. För en kvart kossar från tär. Ja, från tär. Som jag möjra så lätt som mig jag säger. Men tar vill i ögnans vi tär. Vi tär. Tur natten mun och luven. Tur tandeständig vid mina liv. Tur natten mun och luven. Det skriver vi fått spet. Det är också som häggar så. Ja, det skriver på en. Och lustar resten. Ja.
Ja, tar de bara hur bergtorger och öle glädje. Så jag lappe. Du fick det du ja. Så ja, det är den som jag fick jag klart läsa. Ja. Jag vet. Att det där som är börjar läsa vi hade 2 eller också 3. Kan du inte ge smärla? Nej. Ja, då är det här vi chef. Jag kan nu. Avslöjar vår. Rika då? Att det 2,1 land eller 2. 3 kanske. Minst. Ja. Oj, Jesus. Men okej, alltså. Det vill you never walk alone då. Liverpool. Det du skjuter men det är väl stort land. Bueno här. Man ska vara rätt. Det är kött för att spela Ja. dagdrift. Det är väl kött. Men det blir nog ja, vi får göra. 8 briller. Ja, alltså tyckna dela lunchen på Facebook visst det har ho. Ja, äntligen. Då det äntligen så för det ju. Så det är många folk som har möjlighet att höra det. Coronavk.fo, coronakonsert.fo. Yes. Nå men vi får göra. Vi får till att alltså hatta var onkel Carlage. Hatta onkel Carlage, det var en nutche Carlage. Fantastiskt. Nu får vi till mera att det är mer sinnesjuk. Ja, det kan man nästan vara, men det var att man över uppleva allt. Inte vet? Och nu är det något annat. Ha? Nu är det något helt annat. Helt annat. Okej. Ja, så här är en sång som heter Allt du erst. Ja. Fyra. Du är allt du med. Du är spänd. Allt du erst med. Ja. Och det är ju så det att man har tar man hur samman och ganska det är ju en helt trusjar. Man har upplevt allt och har botten och ombuden ger och ganska länge ombuden just nu. Ja. Känner du? Så ta vi vill se att en god man var lukar mycket för att han ofta männer som står fram allt det här men en god man är alltid en god kona för. Och det är det som hästen här handlar om. Allt är för mig. Vi ser kanske säga också så alltid är att det här är ett av mina favoritlån chat här. Jag hade det bästa läget du gjort. Det är alltid. Det är ett fantastiskt gott läge. Vi ser ska. Jag skulle göra Släppa se mina mening guys. Jag skulle inte köra till mig själv. Nej. Jag skulle faktiskt göra det. Jag vi spurte mig om lära och Evi, vad gör du? ja. Han är säkert analys då men han låg här så nu kör det. Jag kommer fram och fortälja så. Ja. Skriv homrun, jag gör texten. Signar i homrun? Ja. Hocknar i simrun, signar. Han har gjort texten och eller effektiv person då för gång. Han har skrivit 2 första verserna och en del. Så det vill säga han var slivor. Vi var lite spänd in och skulle synja in. Så ringde till Signar till KF och så säger vi nu han var i hamn så säger nu för att synja in kanske skulle gå hem för boy. Jo, han kom förbi, inte problem. Så kom han in och så för en studio och sang första andra vers och så sang Nilla. Mian har skrivit han 3 och 4 vers. Och i tog som på ett inspiration här. Rätt av 8 år. Så det kom bra lust efter andra 3 vers det var just på 2 minuter. Tack för Signar. Ja. Effektivt. Effektiv med år. Han kommer det där är det inte omorgen han kommer. Jag bara Signar kommer hos. Att det chipter höstkvället det är det. Höstkvället, ja, jag know. Han alltså mal. Det är det gamla förska. Det är det gamla förska. Höstkvället. Till vi börjar. Yes. Ja. Renna framfyre med minner så klar så gilta lutur ungdomsens svar ta orska vär mycket och kärlöjtjen allt och dagen du säger du hejen med vald
vei vår i natt og heime tu kjørte så fjalt og så hardt og bønnene kom og en og røy tøy vi småbadna latre vi tune og løy Gåan kom se til tjamer og drøy vi mer hejar en tøy nu så fjær minnes det vi glede ta I fyrst hittet til så takksammer fire alt du fire med leist så til og vokso vi I bing tar dyrast og skatter vi tøyna ling og kvöldet teilat og se om og netja og trost lang glede til åt og til jan se til tjamer og drøy vi mer hejar en tøy nu så fjær minnes du vi glede ta fyrst hittet til så takksammer fire alt du fire med nu sitter vi bæge vi minnon så frøy og langkur vi drenna tun og I løy en hjota vil kvant her vid en øya av Gud sikne hin dagen til fyrst og fyrir svar Gåan kom se til tjamer og drøy vi mer hejar en tøy nu så fjær minnes du vi glede ta fyrst hittet til så takksammer fire alt du fire med Gåan kom se til tjamer og drøy vi mer hejar en tøy nu så fjær minnes du vi glede ta fyrst hittet til så takksammer fire alt du fire med så takksammer fire alt du fire med oh yeah I love that tune. Godt. Kan nu. Takk for det. Nå, hever du etterpå? Hei, Jens Marne, klokkan Ja. klokkan blir 100. Da man heter Stottle, så kom det kjøtt. Som Martin sier, klokkan blir 100. Ja, klokkan 100. Og jeg skal nå. Jeg finner ikke bøylet av meg selv. Simpelthen. Josva, ikke det sveker. Nå. Josva her. Hei, Josva. Ja, simpelthen. Åros. Jeg kom til å fotlare ferie på en. Josva en trommeslagare vi blir ofta när jag spelar som vi. Yes. Och en fantastisk människa. Han double up. Inte minst. Double up. Så, ja. Skulle vi fara lukka som att runda av lösen där något som Ja, det är upprunnaliga. Atla 2 låt Ja, cirka. 2. Ja, 2. Ja. Jag vet inte, skulle den här kvalt öll. Jag vet inte. Jag ska hem med Netflix. Ja, allt luvna så gå tog. Men det är snart då. Ett lägga kvalt så ja, vi tog upp ner en liten låt rätt så. Ja. Nå, men jag får rocka sin tror alltid. Ja, nu det tog ju på. Tog ju på.
Hetta sangur tja ja Niklas Johansen við gjørt sangen her. Sammen med Len og snällt igen. Det sangen her gjørt sammen med Len. Sangen her vil brukt til slæsang tja Runkeby. Aha. Simpelthen. Så det var Eurigera för alla pengarna så det hesa sangen till fire. Det fira det hela vi. Rockobojor. Rockobojor. Rockoboj. Ja, kan så det. Förskon. Kus det enskon. Det är gott. Men hesa sangen ja, han är stottor och kontantsanger men Har han till Rockeby? ja. Han har till Runkeby minst. Keep up the good work. Simpelthen. Vad heter det påsesanger? Det handlar om att se det pen och ordning på annan och ja, lite på annan upp. Det handlar om. Du bara tälja Ja, jag kan tänka det är inget problem. Han var the you're the greatest. Tider är the greatest här ute. Yeah. Så han kommer här. You're the greatest of them all, you are. You're out of reach just like a shining star. You're the greatest of them all, you are. You are, you are, you are. You're my blue sky when the world is gray. And only you can melt the ice away. You're the greatest of them all, you are. You are, you are, you are. When I'll tell you bring me sunshine. You keep me running all the good times. Yeah, yeah. Oh, nothing's gonna change my love. Nothing's gonna change my love. You're the voice that keeps me going on. You're the promise of a brand new dawn. You're the greatest of them all. You are, you are, you are, you are. When I'm turning to the light song and give a meaning to that old song. Yeah, yeah. Oh, nothing's gonna change my love. Nothing's gonna change my love. You're the greatest of them all, it's true. There's never been a bigger champ than you. You're the greatest of them all, you are. You are, you are, you are. When I tell you bring the sunshine, you keep me running all the good times. Hey, hey, hey. Oh, nothing's gonna change my love. Nothing's gonna change my love. Change my love. Change my love. Yeah, yeah. All right. All right. Så finns Eric då. Uff. Nu ändrar den där puppen med det här alltså. Skål. Ja, nu var Rockan Björn. Skål dit. Skål. Nej, snälla. Bara här så. Skål. Skål. Att ont skål. Ja. Nå men vi får näka ständan nu. Nu klockan blir 101 så att Ja. Så färra vi hem. 1001. To ja, det sista läge. Det här är nog det mest spalta läge som är i 2016 som är vitla just. Och det är en god med i havn. En bojarmynd vill jag kalla han för. Som gör texten. Och jag råkar vi sitter och lustar nu. Och igår. Klar. Kem? Kem, Skillmaren. Vilka nu? Hallo Kem. Hallo. Hallå! Kem, du sitter sikkert med en glas av vatten, vet du? Alltid. Så att skål och tack för det. Jag har gjort förresten, jag har gjort 2 lödel texter till Kem senast. Ja. Det må för Jag ligger hemma och skriver bort. Ja, här är Nick. Det är lite gjort.
Jag har gjort några lä åren faktiskt. Det gjorde detta lä. Check him. Ja. Ja. Titeln att du säger att det float. Den sången handlar om att du är fram i sjövatten. Fram vid alltså man så säger man allt från Vänern där va. Men här ser man allt från sjön där och hygger också på land och så till stingen ner. Han var ju simpelt att floata. Så jag har gjort en sån här fittan valssång. Jo, Jag tror inte det. Ja, okej. Men jag ser bara så att han kommer ända för ut till Atla i Gossur, så en fittan sång. Hejsne, det är en ösenfitter. Och jag ser det sigande. Och inte minst det är så i coronatøyene. Det handlar om att hjälpa på en öron. Och så betyder att pengar är rätt, men kärleken är till annan är så inte ända jag har mer att säga. Så stämmer. Luckan är ögodle. Tack och lov för det. Så stämmer. Ja, det sitter samman. Så vi får ända vid Hessanchen här. Och här har det gått ut i stoven och är stanna här ute. Imsko London vill man det. Det var gott kväll vad är det? Ja. Vi börjar vid Luckan är ögodle. Vid fuast ju ödel natten in i hesa väg och vida vi inte ta kvar och i laknan någon beg Louis vi så i mist vid få var hela gör laknan tidsst löjen stunden örat vi så hör som i enda löven vi fattar sorg och nej strujasta löven firen mat och dagligt bröd Ångor spinna guldtråd och livet tidigt land och följa att det höra till ära Krista om vi att du en lightar att harmsens lång vi gullet du var knöjta kan äkta kärleksbarn vi pennen tu tjejpa kan tar vi ner runt du vill tal håller meningslös och värld bäst att be Hjärsta tuta vet att en rattur vinner er Vi satt här anneina och kvärt i munnen ger Han vyser att dig vaiko och tjäbur tär dig ran Att hjälpa tajmer negene vi tvinen gilta trån Taxi med och glädjen Tu torra ej och sär gavan största av allon Och tu kan stincha tär Lukan lera i godle Tu samlar era folk Tu färdig man tjuvit här Ta tu försvunnen Ta tu först under mat
Tack för tid och väl ha det runt kom. Tack för det. Tusen tack för det. Ja, vi söker till andra kväll tar det. Ja, andra kväll har vi finns ja, eisen när gå och vinner som är som jag spela vi Samaronsfjall. Och Johan Jacke Godsen som kött för måste jag sagt flöv aktuella. Jag hade att lägga flöv ut. Nutchlö han och Magnus Stonkon men Samaronsfjall. Vår vers kommer morgon och Johan Jacke Godsen. Jag vet inte kanske har det någon just via chat. Vi finner det i morgon. Vanligt. Check it out. Klockan 9 i andra kväll. Tack för det. Tack för det. Tack för slapp. Tack för det. Vinnaren.